Inatt har New York Times publicerat en fantastisk sammanställning, tycker jag, om läget med självkörande bilar, framförallt i USA. Och anledningen till det är att kongressen nästa vecka väntas fatta ett första beslut om en federal lagstiftning runt självkörande bilar. Och det är ju ganska logiskt, man kan ha olika lagstiftning i olika stater om man ska bära hjälm när man kör motorcykel eller inte. Men det vore ju synd om man kunde köra självkörande bil i en stat och sen vad det för, ja, ni fattar. Och juridiken är en av de stora stötestenarna när det gäller självkörande bilar. I Sverige har man sett det här. Om man går till riksdagen.se och söker på självkörande fordon eller självkörande bilar så hittar du att det har genomförts utredningar. Att den 1 juli här nu 2017 så trädde en förordning i kraft om försöksverksamheten. Gäller fram till 2022 tror jag. Så att det händer mycket på det juridiska området. Men poängen här var att jag tycker du ska gå till New York Times och ska du ta, om du inte är betalande prenumerant, ska du ta en av dina 10 gratisartiklar den här månaden för att läsa de 2 artiklarna man har satt ihop om självkörande bilar. Och det här är viktigt. Och det betyder någonting för dig. Inte minst för att du relativt snart faktiskt inte kommer att få lov att köra bil ute på offentlig plats längre, utan att bilkörning av människor kommer att vara någonting som är förbehållet tävlingar och inhägnade områden och så. Men det är också viktigt för dig, och här kommer dagens uppgift, det är att vi behöver träna oss det man kallar för andra och tredje ordningens konsekvenser. Det är ganska lätt att se första ordningens konsekvens om vi tänker oss självkörande bilar som är fullt autonoma på plats. Och det är ju naturligtvis att jag bara kan tala om för min bil att kom nu och plocka upp mig om 3 minuter, så kör den själv ifrån parkeringsplatsen, stannar utanför din dörr, plockar upp dig, du sätter dig i baksätet, skitpackad om du så vill. Och bilen kör dig dit du ska. Då är vi alltså på fullt självkörande bilar. Eller att när Ubern kommer och hämtar dig så sitter det inte en chaufför där, utan det är en självkörande Uber eller en självkörande taxi, vilket har varit Ubers avsikt redan från början. Så det är första ordningens konsekvenser. Andra ordningens konsekvenser, det är när vi börjar fundera över vad det här i sin tur leder till. Alltså vad självkörande bilar i sin tur leder till. Och ett klassiskt exempel är att runt 95% av alla organtransplantationer idag, de kan utföras på grund av att folk har avlidit i trafiken. Det är svårt skadade och avlidit i trafiken. Självkörande bilar är alla överens om är ofantligt mycket säkrare än vad människokörda bilar är. Vilket betyder att antalet trafikoffer kommer att minska, vilket betyder att organbristen kommer att öka. Så där har du en andra ordningens konsekvens av det här. Vi kommer att behöva hitta ett nytt sätt att tillfredsställa organbehoven till våra transplantationer. Och lyckligtvis kan man då tänka i ett sidospår. Lyckligtvis då så ökar förmågan för 3D-skrivna organ, så att vi snart har skrivit ut en njure till exempel som fungerar att transplantera in och så vidare. Så det är andra ordningens konsekvenser. Tredje ordningens konsekvenser, då tänker vi ett steg till. Och då kan man säga så här, en andra ordningens konsekvens av självkörande bilar, det är att de kommer kunna vara elektrifierade i högre utsträckning för att de kör och fyller på ström själv ifrån laddstationerna. Så att elektrifieringen är en konsekvens av självkörande bilar. Det kommer att gå ännu snabbare med elektriska fordon. Och elektrifieringen i sin tur och bilar som kör och fyller på ström själv leder till att vi behöver färre bensinstationer. Och om man tittar i USA till exempel idag så sker 60% av all tobaksförsäljning den sker på bensinstationer. Får vi självkörande bilar som är elektrifierade som kör och tankar själv så kommer färre bensinstationer behövas. Och försvinner det bensinstationer så försvinner det försäljningstillfälle för cigaretter. Och enligt lagen om tillgång och efterfrågan, om cigaretter blir svårare att få tag på så kommer färre människor att röka. Vilket betyder att vi kommer att få avsevärt färre lungcanceroffer i USA. Vilket i sin tur leder till att vi behöver färre lungor att transplantera.
Det här tankesättet, det här att låta idén fara iväg, så att man börjar med ett frö och sen så letar man konsekvenser och spelar upp scenarier av vad de konsekvenserna kommer att betyda och vilka konsekvenser de i sin tur kommer att leda till. Det är någonting som vi behöver träna oss på. Och du ska träna på det nu runt självkörande bilar. Du ska fundera på andra och tredje ordningens konsekvenser av självkörande bilar som leder till påverkan i ditt liv.